Uppgift nummer 9 och då förenkla följande uttryck så långt som möjligt. Det är A-nivå, bägge två. Det är lite konstigt att det är A-nivå, bägge två. Men vi får väl göra vad vi kan. Så den här kommer ni ihåg kanske. Kvadreringsregel. Vi ska börja med A. Kvadreringsregel. A plus B upphöjt till 2. Är samma sak som att säga A upphöjt till 2. Att dela med 2. Den första termen multiplicerar med den andra termen. Addera med det kvadraten av det sista termen. Så kom ihåg att det här är A, det här är B. Det gör vi nu. Så har vi A upphöjt till 2, alltså roten ur x upphöjt till 2. Addera med 2 stycken roten ur x, alltså vår A. Multiplicera med B, roten ur 3. Och sen den tredje termen, b upphöjt till 2, alltså roten ur 3 i kvadrat. Och sen vi har ju subtraktion före parentesen, så har vi negativ x där, minus x, minus 3. Och vi har ju dividera med 2. Okej? Så de tar ut varandra, så har vi våra x där kvar. De tar ut varandra där också. De där två. Så där med 2. Multiplicera med roten ur x. Multiplicera med roten ur 3. Subtraherar med x. Nej, addera med 3, förlåt. Jag glömde redan addera med 3 där. Addera med 3. Subtraherar med x. Subtraherar med 3. Den här är 3. Ja. Dividera med 2. Som ni ser, den här är 0. Den där är 0. Så har vi bara 2. Roten ur x multiplicerar med roten ur 3. Dividera med 2. De tar ut varandra också. Den blir 1. Så har vi roten ur x multiplicerar med roten ur 3. Man kan sätta in dem tillsammans. Det är lagen på den. Så blir det 3x. Hur vet jag att det är lagen på den? Det här. Så, hoppas att ni känner igen. A multiplicerar med b upphöjt till x är samma sak som a multiplicerar a upphöjt till x multiplicerar med b upphöjt till x. Okej? Det är samma. Den här x kan vara en halv som vi har här nu då. Den här kan jag omvandla till x upphöjt till en halv multiplicerar med 3 upphöjt till en halv. Ser ni den? Så kan man göra dem till 3x upphöjt till en halv. Och det är därför att man kunde skriva dem i en och samma roten ur tecken där. Så jag skulle skriva här roten ur 3x. Nu ska vi titta på b då här. Det är lite konstigt också. Känner ni igen kanske vad heter den? Konjugatregeln, så a plus b multiplicera med a minus b är lika med a upphöjt till 2 minus b upphöjt till 2. Och ser ni att den här är konjugata? Så kan vi använda den. Så har vi x upphöjt till 5 sjättedelar multiplicera med, så har vi x upphöjt till 1 tredjedel upphöjt till 2. Ser du det? Alltså det här är min a upphöjt till 2. Alltså det här är min a. Där. Och sen b. Minus 1 upphöjt till 2. Dividerat med. Om jag kan förenkla den. Eller göra att de har samma exponent. Nämnaren på exponenten menade jag. Så multiplicerar jag den med 2. Multiplicerar jag med 2. Så har jag x upphöjt till en sjättedel plus 2 sjättedelar. Hoppas att ni, när man multiplicerar samma bas, så adderar man exponenten. Nu då, då har vi x upphöjt till 5 sjättedelar. Multiplicerar med x upphöjt till 2 tredjedelar. Hoppas att ni ser det. Den här.
Det finns en lag som säger så här. A upphöjt till x upphöjt till y är lika med a upphöjt till x y. Det finns lag som säger så. Och det är den som jag har använt när jag har multiplicerat en tredjedel och två. Så det blir två tredjedelar. Minus 1. Dividerat med x upphöjt till tre sjättedelar. Jag skriver tre sjättedelar här. En halv egentligen. Men jag skriver tre sjättedelar än så länge. Okej. Då kommer jag att använda lagen om division av exponenter här. Alltså a upphöjt till x dividerat med a upphöjt till y blir det a upphöjt till x minus y. Den som jag kommer att använda där. Så har jag x upphöjt till 5 sjättedelar minus 3 sjättedelar. Multiplicera med x upphöjt till 2 tredjedelar minus 1. Och den här blir 2 sjättedelar eller en tredjedel. Men jag skriver det. 5 minus 3 blir det 2 sjättedelar. Multiplicera med x upphöjt till 2 tredjedelar minus 1. Jag fortsätter här uppe. Här uppe nu då. Så har jag x upphöjt till en tredjedel. Alltså den här blir en tredjedel. Multiplicera med x upphöjt till 2 tredjedelar minus 1. Nu är jag redo att multiplicera in. Så har jag x upphöjt till en tredjedel. Multiplicera med x upphöjt till 2 tredjedelar minus x upphöjt till en tredjedel. Multiplicera med 1. Alltså multiplicera in hela den här till båda. Så har jag x upphöjt till en tredjedel. Addera med 2 tredjedelar. Alltså när man multiplicerar exponenter med samma bas. Då adderar man exponenterna minus x upphöjt till en tredjedel. Då har jag x upphöjt till 3 tredjedelar. Som ni ser här nu, den här hela. Minus x upphöjt till en tredjedel. Som ni ser nu kanske har vi x minus x upphöjt till en tredjedel. Så skriver jag här x minus x upphöjt till en tredjedel.